Echo system som jag har sagt innan, du måste ha två ekohundar eller tre ekohundar för att det kallas echo system. Och det finns tre sätt att du ska räkna den. Den som jag har gjort innan, den heter grafisk lösning. Och nu är det ersättningsmetoden heter det. Och den tredje är ju additionsmetoden. Så, som jag ska gå igenom efter den här. Så kom ihåg, ersättning, ordet ersättning, du ska ersätta någonting. Okay? Det bästa är att vi ska lösa några exempel som vi har här. Y är lika med x minus 1, y är lika med 5 minus 2x. De är ju samma y, det betyder att de är lika. Så har du x minus 1 är lika med 5 minus 2x. Det här är ju y, det här är också y, de är lika. Y är lika med y. Och y är ju lika med den här och den här också. Så då kan vi göra dem att de kan träffa varandra, de skär varandra i någon x eller y här genom att använda ersättningsmetoden. Så vi ska inte rita någonting. Okay? Så den här, ja just det, jag har glömt att säga, den här grafisk lösning, du ska rita någonting. Men för ersättningsmetoden och additionsmetoden, du ska inte göra det egentligen. Men om du vill kontrollera genom att rita den i din miniräknare, det är också okej. Men helst inte. De heter ju algebraisk lösning, heter den. Så det finns grafisk lösning, det finns algebraisk lösning. Och det är två sätt är det. En av dem är ersättningsmetoden och den andra är additionsmetoden. Då fortsätter vi. Det är bara en parentes. Så vi ska, nu ser du att den här är en ekvation och det är så lätt att göra när det är en ekvation. När du ser att du har x till båda led, vad ska du göra? Du ska se till att det ska, en av dem, den minsta, ska bli 0. Så har du plus 2x där, det är minst. Det är mindre än 1 i alla fall. Så har du 2x där. Målet för det här är att så undviker du negativa tal. Sen plus 1 där, plus 1. Så har du 3x, där är 0 nu, är lika med 6. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har du x är lika med 2. Så, nu har du x redan är lika med 2. Nu är det lätt för mig nu att hitta vad är y. Så jag kan använda vilken av dem. Ekvationerna så har jag x minus 1 eller y är lika med 5 minus 2x. Det är samma, du kommer att få samma värde. Så det här är ju 2 minus 1 så har jag 1. Så y är lika med 1. Om jag skulle använda den här så 5 subtraherar 2 multiplicerar med subtraherar med 2. X är ju 2. Så 5 minus 4 är ju också 1. Vi fortsätter. Då har du samma, y är lika med 2x plus 1, y är lika med 2x plus 5. De är samma, så du kan göra den samma sak som vi har gjort innan. Så har vi 3x, addera med 1, är lika med 2x, addera med 5. Så har jag, den här är minst, så jag ska flytta den genom att göra den till 0. Och sen minus 1 där, minus 1, så har jag x, den här är 0. Är lika med 4. Så har jag x är lika med 4. Vad blir det i då? Så jag kan använda en av dem eller båda om du vill. Så y är lika med 3x är därmed 1. Så har jag 3 multiplicerar med 4 är därmed 1. Så har jag y är lika med 13. Okej? Så x är lika med 4, y är lika med 13. De träffas där eller de skär varandra där. Om vi tänker på graflösning då, grafisk lösning. Men ibland, den ser inte ut som vi vill. Att det ska vara y är lika med, hela tiden y är lika med. Men ibland det ser det inte så. Så vi säger att den här är ekvation 1 och ekvation 2. Men den här är redan y är lika med. Så här kan jag använda, använd. Tvåan ser jag här.
Så jag har 2x där med y är lika med 17. Så jag har y här, så har jag 2x. Vad är min y? Där. Så har jag där med x plus 5. Kom ihåg, om jag har minus här, jag måste sätta in dem i parentes. Men ja, på grund av jag har plus just nu, eller addition, så jag behöver inte göra det. Så har jag 3x. Om jag subtraherar båda led med 5, så har jag lika med 12. Genom 3, genom 3, så är x är lika med 4. Så har jag x är lika med 4. Vad blir det i nu då? Då kan jag använda ettan. Använd 1. Så har jag i är lika med 4 plus 5. X är 4. Så blir jag, så får jag 5. Nej, 9. Vad det för? 9. Vi får se om det funkar också med den här. 17 minus 8. Och det är 9. Okej, okay, vad bra. Mer. Nej, det är mer komplicerat. Det finns inget som säger att jag har x eller jag har y. Men du kan omvandla den så att den blir y är lika med eller x är lika med. Jag väljer att jag vill göra den till x är lika med, därför x är det enklaste. Okay? Jag kan göra det också som y är lika med, därför att jag kan dividera båda med 2. Okay. För förklaringens skull så ska vi tänka att vi löser den både och. Så använd, det här är ju ettan, tvåan. Så nej, inte använd. Okay. Jo, så använd ettan där. Så har jag x är där med 2y är lika med 3. Så om jag skulle minus 2y där, minus 2y, så får jag x är lika med 3 minus 2y. Och då ersätter jag x i 2an, så använd 2an nu. Kom ihåg att du måste växla, inte hela tiden att du använder ettan, använder ettan. Du måste växla hela tiden, annars du kan inte gå vidare. Det blir inte fel, men det kan inte gå vidare. Okej, okay. Så har jag 2y. Subtraherar med 4 multiplicerar med 3 minus 2y är lika med 0. Så 2y subtraherar med 12 adderar med 8y är lika med 0. Så har jag, ja precis, så har jag 10y, om jag minus 12 där nu, minus 12. Så 10y är lika med 12. Dividerar jag båda med 10. Så y är lika med, vad blir det? 6 femtedelar. Eller 1,2. Så y är lika med 1,2. Nu ska vi lösa x genom att använda den här. Vi kan använda den också. Så x är lika med 3. Så 3 med 2 multiplicerar med 1,2. Så 3 subtraherar med 2,4. Så det blir 0,6. I är lika med 0,6. Men som jag sa innan, jag kan använda också 2an. Så har jag använt 2. Så har jag 2i. Subtraherar med 4x är lika med 0. Om jag skulle dividera alla med 2, så har jag i är lika med i minus 2x är lika med 0. Där är jag båda led med 2 med x. Nej, jag behöver inte det göra egentligen. Så nu ska jag använd ettan. Och sen ersätter vi den här. Så här är ettan är x adderar med 2y är lika med 3. Just det. Jag måste göra det. Plus 2x plus 2x. Så här är y är lika med 2x. Förlåt. Så har jag x adderar med 2 multiplicerar med 2x. Det är vårt y. Vi ersätter den.
är lika med 3. Så är det ju 5x är lika med 3 genom 5 genom 5. Så är det x är lika med 0,6. Så ser du att du har... Nej, varför säger jag... det var x där. Det här är x. Nu ser jag att jag har skrivit fel där. X är 0,6. Och nu kan jag använda y är lika med 2 multiplicerat med 0,6. Om jag använder den här då. Så det är ju 1,2. Så ser du att det spelar ingen roll vad du använder. Men jag brukar säga att titta på de enklaste. Då är det lättare att göra ersättningsmetoden. Kom ihåg bara att lösa ut x eller lösa ut y. Som jag har gjort här. Jag har löst ut x här. Eller jag har löst ut y. Jag har gjort här också. Nej, det här har vi inte gjort. Det här är bara som vi har gjort här. Okej? Det är den som är viktigast. Så om du känner dig redo att göra ersättningsmetoden, går du till sidan 103-105, 2115 till 2125. Ganska många faktiskt. Okej? Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då!